Tack så mycket för att du vill vara med på min kanal idag. Du är före detta talesperson för kultur och även infrastruktur inom Ungsvenskarna, alltså Sverigedemokraternas ungdomsförbund. Men du är främst känd för att du är gitarristen i Jimmy Åkessons band Bedårande barn. Du är även kompis med partiledaren privat och var med på förra årets valturné med honom och partiet. Stämmer detta? Ja, men det stämmer jättebra. Och tusen tack för att jag får vara med i din YouTube-kanal här. Jättekul. Hur kommer det sig att du började spela gitarr i Bedårande barn? Och hur startade projektet så att säga? Ja, det är en tvådelad fråga. Om vi börjar med hur projektet började så vår sångare Marcus Örn, tidigare varit med i Noise och Fame Factory och på andra program. Han kom väl i kontakt med Jimmy privat och blev inbjuden på någon form av surströmming eller något liknande hemma hos Jimmy då. Och Jimmy råkade ha ett piano. Men där drog man iväg några hits på den festen tror jag. Och där kom väl någon form av idé upp till att göra någon form av singel tillsammans. Och de släppte väl en solosingel innan jag var med i bilden där. Som heter, det var en låt som heter Fädernesland. Och den gick upp och toppade på sändningslistan i Sverige på iTunes direkt. Och då insåg de att oj, det här var kul. Och det var bra gehör liksom Så då helt plötsligt kom väl förfrågningar på lite spelningar och på den vägen var det. Och jag lärde väl känna Marcus ganska ungefär i samma veva privat här i Göteborg där jag bor. Och fick väl frågan ganska snabbt om att ställa upp som gitarrist på ett stängt event i Stockholm tillsammans med mig då, ett akustiskt event. Och vi hade jättekul tillsammans och det funkar jättebra. Och sen har det bara rullat på sen dess. Så det var inte tanken att det skulle bli ett band från början. Men vi har varit ett band i 4 år nu. Ja, men det är ju jätteroligt. Det är väldigt så här, inte konstgjort liksom, utan naturligt. Exakt. Den musikstilen är väl egentligen inte det som ligger mig närmast hjärtat. Men det så att det är med för mig är det ju, jag spelar med mina vänner och vi är liksom samsyn både på alla delar privat egentligen. Både liksom när det kommer till musik, övriga intressen eller vad det kan vara. Och vi har jäkligt kul tillsammans när vi spelar. Så att men det brukar höras genom musiken också när det är den här gemenskapen och att det klickar så att säga. Man har kul. Sen glömde jag lite vad andra delen av frågan var här i början. Nej men det var, du svarade på båda två. Ja, vad bra. Och sen så, du var också på valturné förra året. Hur var det att vara på valturné med Sveriges, de är nu det största partiet i Sverige, men de är också en av de mest hatade. Hur såg det ut nu? Har det lugnat ner sig lite med motdemonstrationer och så, eller hur var det förra året? Ja, men det är en jätteintressant fråga för att vara med på valturnén och se det liksom på nära håll och uppleva allting. Jag tror vi var runt i 52-55 städer någonting på en månads tid, så att det var ju en hektiskt schema där. För det första var det ju en jättestor uppslutning oavsett vart vi åkte. Liksom. Oavsett om vi var uppe i Norrland någonstans eller om vi var nere i Skåne så var det jättemycket folk. Men det som man liksom såg i media, vilket man reagerade på ganska snabbt, var hur det liksom målades upp och vinklades lite grann, kunde man uppleva. På det sättet att stod det 10 personer och skanderade långt bak som knappt hördes, så var det som syntes sen i media liksom, av bild och sådär. Men det var inte alls upplevelsen av oss på plats. Det var många gånger vi inte ens hade märkt av någonting. Och så såg vi ändå löpsedlar liksom. Men det var jättehäftigt att uppleva. Och jag pratade mycket med våra medarbetare som hade varit med både året, eller vad ska vi säga, turnén dessförinnan. 2 tidigare turnéer. Och de sa att det är en helt annan situation. Jag vet för 5 år sedan då så... Alltså då var det ju nästan så att de inte kunde fullfölja ett enda torgmöte då. Nej, ja. För att då var det för mycket motdemonstranter. Säg att det var kanske 50-50 av de som kom till mötet var motdemonstranter och vissa var där för att faktiskt lyssna. Och förra året var det faktiskt. Då var det kanske, skulle säga 95% som var där för att lyssna och 5% som var en liten klick som var motdemonstranter. Det är en väldigt stor skillnad. Jättestor skillnad. Och sen var det ju lite mer i vissa städer såklart. Ofta studentstäder och liknande var lite... som ofta är lite traditionellt röda av sig. En grej är väl också det här att man tänker, hur är det med de ungsvenskarna som har varit ute? Hur har det sett ut på de fronterna, vet du? Om du blivit bättre där också? Vad gäller ungsvenskarna, jag var ju med under en väldigt, väldigt kort period ska jag ju säga där. Jag var väl bara lite så här
profil tillfälligt då, kanske i och med att jag spelade just i Jimmys band samtidigt. Så det var lite mer statussymbol att ha mig där snarare än att jag var så här aktiv och med i debatter. Men jag vet ju Tobias Andersson som jag känner väldigt väl, som är som är huvudpersonen i i Ungsvenskarna och nu även då riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Han har ju följt lite grann i hans debatter och jag vet att det är ganska hetsk stämning ibland. Men det är samma där. Alltså jag tycker att klimatet har ändrats otroligt mycket under de här 4 åren som jag har varit nära partiet. Det har gått från att vara liksom verkligen det här distanstagandet från samtliga, och de som vill lyssna, de vågar inte lyssna och vågar inte ställa frågor. Men idag är det en helt annan syn. Det är samma för mig då privat. Liksom, när jag började spela med Jimmy så fanns det en hel del som tog lite avstånd. Idag är det tvärtom. Idag vill ju alla liksom ställa frågor och vara nyfikna och sådär. Så jag tycker det är en röd tråd genom liksom alla olika situationer. Oavsett om det är Ungsvenskarna, partiet eller privat eller samhällsdebatten i stort. Liksom. Ja, men jag tror att det är någonting som vi alla har börjat upptäcka på ett eller annat sätt. Och så att det har blivit en helt annan acceptans i samhället. Det är väl också för att man ser mer och mer att det som Sverigedemokraterna har sagt i alla år, det är väl inte liksom bara bullshit. Och det är inte bara rasism hit och dit, utan det finns någonting som stödjer deras. Så här. Ja, och sen så det går ju ihop det här att som Tobias Andersson säger att det är en väldigt häsk stämning på skolor och för Ungsvenskarna. Det är ju för att ungdomarna är väl fortfarande kvar i detta, och det hänger ju ihop det här att ungdomar de är lite mer vänster och lite mer emotionella när det gäller sådana här grejer. Jo, men så är det. Sen ska jag säga, jag har faktiskt aldrig gått ut med om jag är sverigedemokrat eller inte. Så inte ens Jimmy vet det faktiskt. Även om jag känner mig väldigt privat. Spännande. För mig är inte det jätteviktigt vilken så här, partisymbol man stöttar. Ja, om man säger innan jag gick med i Bedående barn eller bandet med Jimmy, så jag var inte jätteintresserad av svensk politik från början, utan för mig har internationell politik varit det intressanta, liksom ur ett större perspektiv, lite mer makroperspektiv, liksom globalt sett då. Så det är ju mer när man har upplevt problem på nära håll som jag verkligen djupdykt i svensk politik också. Och i samma veva ungefär så fick jag frågan då vara med i Jimmy, och jag har aldrig tvekat liksom på att vara med där. Så. Men kopplat till det här med ungdomar och skolor och sådär, jag tror definitivt som du säger varför det är som det är. Men också liksom, jag tror det är så viktigt för ungdomar att känna tillhörighet till någonting. Och är det liksom den generella tesen att man ska tycka illa om Sverigedemokraterna, så gör man det utan att liksom tänka på varför man gör det. Och sen så å andra sidan så finns det väl de som är rebeller som inte vill passa in i tesen. Och då blir det väldigt enkelt för dem att ställa sig i Sverigedemokraterna. Så att det var lite samma som oss som lyssnade på fel musik och fel kläder och stil i högstadiet gymnasiet. Jag själv var liksom långhårig hårdrockare med skinnpaj. Det var inte, vi hade inte till tesen liksom. Så. Nej, men precis. Samma här. Ja. Nej, men det är väl också det här att man är som ungdom så är man mindre benägen att se saker utanför det svarta och vita. Man vill jättegärna måla upp saker som onda och goda. Precis. Och då blir det nu så att Sverigedemokraterna och andra, just högern generellt sett, runt om i världen, att de är den onda, de mörka krafterna liksom, som vi måste bekämpa. Exakt. Och om man inte gör det så är man ond. Ja, men lite så. Det är så märkligt det där sättet att se på saker och ting. Och hur man liksom inte bara kan gå på sakargument när man pratar liksom just politik då. För jag menar, är du på den goda sidan så borde du ha rätt också, kan man ju tycka. Det vore väldigt märkligt om den onda sidan har rätt. Så att, då är det väl bara att prata sakargument och vinna med just argument och inget annat. Det är jättetråkigt, men som sagt det har blivit en jättestor förflyttning där. Och jag tycker det är jättekul, för jag tycker det är kul att prata politik. Oavsett om det skulle vara liksom Sverigedemokraternas politik eller någon annans politik. Eller bara samhällsfrågor i sig. Jag tycker det är jätteintressant. Och fler gör det nu. Så att, och jag tror det kan vara delvis tack vare Sverigedemokraterna. Det är liksom inte så grått längre inom svensk politik, utan nu är det liksom, det finns väldigt mycket intresse kring det. Bara det att liksom just på valturnén att man har torgmöten och det kommer flera tusentals människor till liksom småstäder. Det är ganska få förunnat, tror jag. I ett sånt pass städat klimat som vi har ändå i Sverige. Ja, men det är jättebra. Jag tror att det är ju jättebra att folk börjar brinna
för politik och för sitt land framförallt. För att jag tror att det är det som vi har saknat i Sverige så pass länge. Alltså att man liksom bryr sig om vad som händer runt omkring sig. Och man har någon slags stolthet över det. Så. Ja, men det är väldigt märkligt. För jag menar, man kan fråga vem som helst och folk kommer kunna lyfta upp hur många saker som helst som de är stolta över med Sverige. Eller vad man liksom är nöjd över, att man kan leva det livet man har. Man kan liksom driva företag väldigt enkelt i Sverige. Man kan gå i skolan, man kan, vad det nu kan vara. Man får ju faktiskt inte lov att älska vem man vill. Det såg vi nu i nyheterna. Vad var det? Någon socialdemokrat som inte fick lov att älska just en sverigedemokrat. Ja, just det. Ja. Ja, så det får man kanske inte i Sverige. Jag vet inte i Susannas just nu i alla fall. Lite märkligt. Men i övrigt så är det liksom, det finns ju hur mycket som helst att vara stolt över Sverige. Utan att man ska vara nationalist eller något liknande. Jag tycker det är samma som du säger där. Alltså allting blir så svart och vitt i vissa frågor. Och för mig så borde man kunna vara stolt utan att behöva bli kallad det ena och det andra och måla sin i ett hörn. Liksom. Ja, och sen så tycker jag så här, alltså politik för mig handlar ju väldigt ofta, jag tror att väldigt mycket av politiken handlar om att man vill nå samma mål. Man vill liksom bekämpa maktmissbruk och fattigdom till exempel. Men man har olika sätt att nå de här problemen. Absolut. Och att det just blir ett problem när man ser det svart och vitt. Att nej, men din åsikt är inte bara fel utan din åsikt är ond. Och jag tycker så om vi går tillbaka till musik, för jag tycker just ämnet vänsterideologi och musik är väldigt intressant, för vi ser det liksom i popkulturen att allting inom popkulturen är väldigt vänstermålat. Och jag menar liksom så här, musik har ju alltid varit, alltså estetare har alltid varit lite mer, för man pratar om temperament, ett konservativt temperament och ett liberalt temperament, och liberala temperamentet är mer den kreativa. Och då har det ju naturligt sett varit lite mer vänster. Men innan så har det varit mer generella termer. Man har pratat lite generellt om missbruk dödar, misshandel är dåligt, våldtäkt är dåligt, depression är dödligt, sådana grejer. Men idag så vill man ta mer budskap som är så himla på näsan, så att det blir liksom inte kreativt, utan det är typ så här, man tar med Donald Trump var man än kan och man tar med Sverigedemokraterna. Vad tycker du om... Jo, men jag håller ju med. Alltså det är som du säger. Och det är ju det är tråkigt att liksom musiken har blivit något form av slagträ för vänsterpolitik. Vilket det inte behöver vara egentligen, kan man tycka. Alltså det är ju fritt fram att en majoritet inom musikbranschen skulle kunna vara vänster. Det är så här, fair enough liksom. Må hända, men det kan inte bli ett slagträ och tysta andra frågor. Och sen liksom, jag vet inte, det är ju bara att kolla på vilken form av liksom gala eller liksom program som helst som har med musik att göra, så kommer man försöka trycka in lite politiska budskap. Jag vet, jag och Marcus då från Bedårande barn, vi var på P3 Guldgalan för något år sedan och försökte ta oss igenom den showen. Det var lite svårt för det blev lite snabbt sådär tråkigt. Och sen så, det var väl kanske lite likadant på behind the scenes festen med artisterna då. Det blev så tydligt liksom att man måste join the red side. Jag vet inte om vi ska kalla det så, men du måste liksom tillhöra det, annars får du inte vara med. Det är väldigt tydligt inom musikbranschen. Men det är väl lite, just inom pop i alla fall, så vi säga, eller populärkultur då. Inom rock och metal, som jag väl kanske mest personligen har hållit till, så är det lite annorlunda klimat. Men jag tror det ligger lite med att i metal och hela den genren så är det är ofta lite med att man har gått sin egen väg för att hamna där. Man går liksom inte med, man börjar inte hålla på med metal för att det ska bli populär kanske. Då är det pop eller annan musikstil. Så jag tror det liksom ligger lite att man vågar stå för den man är. Då kommer det även rinna över på politik. Ja, men det är en spännande analys. Jag har inte tänkt på innan faktiskt. Nej. Vara så. Så är det nog faktiskt i alla fall, om mina upplevelser och mina erfarenheter. Sen å andra sidan, jag har ju stött på väldigt märkliga situationer kopplat till metal, folk i branschen som jag känner personligen, eller kanske då kände fram till att jag började spela med Jimmy, som verkligen tagit avstånd också, så det finns ju dem. Sen å andra sidan så har jag lärt känna folk inom musikbranschen som jag inte hade fått chansen att lära känna om inte det vore för att jag spelar med Jimmy, så att det finns ju båda delarna då.
Ja, men då kommer du in där för jag tänkte fråga dig det liksom här att om du känner att din politiska nu association med Jimmy och Sverigedemokraterna har gynnat eller förstört så att säga, eller förstöra är väl ett ganska hårt ord, men men jag förstår vad du hindrat menar. dig i din musikkarriär. Nu har jag ju ändå lyxen att ha andra jobb vid sidan om, så att jag behöver liksom ekonomiskt sett inte så luta mig på musiken, och då har man kunnat göra de här valen utan att behöva tänka på eventuella konsekvenser. Det är väl klart jag har sumpat ett par chanser tack vare att jag har spelat med Jimmy, så är det definitivt. Och man har blivit lite tystad även på den fronten. Jag har fått advokater på mig för att jag var tvungen att plocka bort musik från typ YouTube eller Spotify för att folk inte förknippas med mig för att det finns en koppling numera. Okay. Så det är till och med på den nivån, och det är etablerade artister. Så det finns ju den sidan, men å andra sidan jag känner ju varje dag i veckan att jag har gjort rätt val. För jag spelar nu med vänner som jag vet är vänner oavsett vad jag tycker, om jag håller med dem eller ej. Även om det är musik jag inte ens tycker om att spela eller lyssna på, så tycker jag det är skitkul att gå dit och spela, och det gör jag ju varje dag i veckan framför att liksom mjäka med och inte stå för vad jag tycker eller. Ja, men precis. Det blir ju djupare connections det sättet också. Liksom. Absolut. Och stå liksom tillsammans med folk i motvind när liksom det kastas så mycket som det gör i media. Eller har gjort i alla fall. Det stärker ju, som du säger, banden mellan människor. Liksom. Om man går igenom det tillsammans. Jo, men precis. Men du har ett eget projekt nu. Så du håller inte bara på och spelar för bandet, utan du är också aktuell med ett singelprojekt, eller soloprojekt som man säger. Vill du berätta lite om det? Absolut. Landin, som ett efternamn då, heter själva artistnamnet. Så påhittig var jag och kreativ. Men grejen är så här att jag, när jag pluggade på högskolan för det är väl 8 år sedan snart, tror jag. Ja, det är nog mer. 7-8 år sedan. Då släppte jag i alla fall ett projekt i samband med skolan. Och jag fick någon låt att snurra lite på P3 och i radio och sådär. Och sen där någonstans så av någon anledning så fortsatte jag inte med det. Utan jag kom in, flyttade och höll på med annat. Och sen var det kanske någonstans tack vare att jag kom med i Bedårande barn så musiken kom igång ordentligt igen. Och jag var med i lite sidoprojekt med Marcus där, spelade lite noise-grejer och sådär också. Och sen så fyllde jag 30 och då tänkte jag, ska jag släppa något eget material? Då är det nu jag måste göra det, men alltså kommer jag inte få det gjort. Och så har jag ganska mycket musik på lager samtidigt som jag skriver nytt hela tiden. Och då, så 2019 nu, så släppte jag de 2 första singlarna då. River Still Flow och Light. Och sen kommer det 2 till som jag hoppas släppa innan nyår här. Sen fylls det på. Och det är superkul, måste jag säga. Det är riktigt kul att släppa eget. Var kan man hitta dessa låtarna? Främst på Spotify. Där hittar ni under Landin. Eller så hittar ni på Facebook och söker på Landin där så kan man hitta mig. Och YouTube finns det också lite grann. Men Spotify är väl den enklaste vägen, tror jag. Ja, vad kul. Ja, men jag vill tacka dig jättemycket för att du ville vara med. Är det någonting mer som du vill tillägga till mina tittare? Det är men superkul att vara med. Jag tycker du har en jätteintressant kanal som lyfter upp bra frågor, bra vinklar. Och jag tror det är viktigt för folk liksom i ung vuxen ålder som både du och jag är. Att det finns en röst som man vågar ta rygg på. Det tycker jag är jättebra. Tack så jättemycket. Tack själv. Hej då. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat och tittat på den här intervjun. Jesper Landins musik och YouTube kommer att länkas under den här videon. Om ni gillar videon så får ni jättegärna trycka på gilla och kommentera vad ni tycker och tänker. Jag har en Twitter där jag är väldigt aktiv och pratar om mina politiska åsikter och tankar. Om ni vill stötta mig så har jag en Swish och ett PayPal. Era donationer betyder väldigt, väldigt mycket för mig. Och de betyder att jag kan spendera mer tid och öka kvaliteten på mina videos. Tack så jättemycket. Hej!